Då är vi inne på tredje eller fjärde videon eller någonting sånt. Vi ska se hur man kan sköta sin kursplanering. Sin kurstillfälle har jag här som heter Matte 2B våren 2013. Och jag tänkte ha tre lektioner. Först har vi en lektion med introduktion till den här Matte 2B-kursen. Men sen tänkte jag ha tre lektioner med repetition från Matte 1B. Och istället för att gå in och redigera de här lektionerna var en för sig, så tänkte jag skapa ett kursavsnitt som heter repetition från Matte 1B. Så kan jag använda den här senare för att lägga in lite länkar och hänvisningar till boken och sånt där. Ska vi se hur det går till? Om jag går till, nu får jag använda den här lite konstiga menyn. Förmodligen ser det inte ut så när du ska använda det här. Content and content course section, det är ett kursavsnitt. Ska vi se. Jag lägger till ett kursavsnitt. Och då får webbplatsen tänka lite. Den får heta repetition från matte 1b. Så kan jag skriva saker som, efter det här avsnittet ska du vara säker på följande färdigheter. Språkräkning, negativa tal, hantera teser även med algebraiska uttryck och så vidare. Jag kan liksom hitta på mer grejer här om jag vill det. Så. Jag kan säga om jag vill att det här hör till matte 2B. Igen, när det står canonical course så får vi tolka det som att det betyder nationella kurser. För det är det man ska översätta till på svenska. Keywords, jag kan väl skriva repetition, bråkräkning, negativa tal, parenteser eller vad jag nu vill. Det här, lägger jag till de här grejerna, de är inte alls nödvändiga, men lägger jag till dem så är det lättare att söka och hitta det här senare. Vi ska se vad som har hänt nu då. Om jag sparar. Och då råkar jag ut för en bugg. Det här kommer du behöva se sen. Lista 1 säger att jag måste ha någonting skrivet här. Den ska inte ens synas just nu. Jag ber om ursäkt för det. Som sagt, det här är ett projekt som pågår, utvecklas och förbättras hela tiden. Här. Då har jag skapat ett kursavsnitt som heter repetition från matte 1b. Med någon form av beskrivning i. Jag låter den här vara kvar. Så går jag tillbaka till fliken här. Där jag har mitt kurstillfälle. Matte 2b våren 2013. Och sen säger jag. De här tre lektionerna vill jag använda. Koppla mitt kursavsnitt till de här tre lektionerna. Fill with a section. Ska vi säga. De tre. Klick. Så får webbplatsen tänka. Kanske inte världens bästa grej att köra demo på min lokala dator där saker inte går jättefort. Och så kan det vara. Välj ett avsnitt som du vill fylla det här med. Jag har repetition från matte 1B valt. Så tar vi den. Tick, tick, tick. Tick, tick, tick. Oj, vad långsamt det går. Ja, jag får berätta en rolig historia så länge då. Nu händer det någonting. Där. Nu ska vi se om jag scrollar ner. Så har den här nu fyllt de här tre lektionerna med repetition från matte 1b. Och hon säger också att det här är 1 av 3, 2 av 3, 3 av 3. Det är ganska trevligt. Det här avspeglas i kalendern förstås. Men usch vad långsamt det går. Jag ber om ursäkt. Här så står det repetition. 1 av 3, 2 av 3, 3 av 3. Och här kommer en sak som jag tycker är jättefiffig. Om jag går till veckolistan. Om jag går till veckolistan så här. Så finns beskrivningen med här i veckolistan. Repetition från matte 1b är det vi gör på tisdagen. Då ingår det här som jag har skrivit. Och sen på torsdagen, de två passen där, så vet den här webbplatsen att det är samma avsnitt som innan. Så den säger bara se här ovanför. Om jag skriver ut, vill ge det här till eleverna, så kommer det här med också förstås. Står det repetition från matte 1b här. Så kan man göra för att sköta sin kursplanering. Här börjar det här bli användbart tänker jag. Här får man funktioner som är lite jobbiga att göra i sitt egna Excel-blad eller Word-dokument eller sådär. Så kan man hantera kursavsnitt. Och jag kan... Så här, från veckolistan kan jag klicka på den här, komma till kursavsnittet. Samma sak
här i kalendern. Där. Om jag klickar på den här repetition från matte 1b så hamnar jag på avsnittet som heter repetition från matte 1b. Inte på den här lektionen liksom, utan på själva avsnittet. Så jag kan se vad som ingår. Så funkar det. Hoppas vi ses i nästa video. Då ska vi se mer hur man kan bygga ut de här kursavsnitten med mer beskrivning och lägga till resurser också. Det ska vi se där. Hej så länge!